Ja, vi befinner oss nu på Helsingfors flygplats, Finland. Ja, vi står här i Helsingfors. Det är midnattssolen som lyser över oss och vi är på gång och bordar detta flan. 264 Fly Nordic Air 141 flan Finnair. Detta plan kommer ta oss mot Japan och huvudstaden Tokyo. Med de många invånarna och snöögon och ris. Ja, som ni kan se så är vädret rätt så molnigt och blåsigt. Och... ja, efter 10 timmar på flyget så känner man sig lite lagom mör. Värt utanför är det... grant. Och vi känner att vi har god lust att stiga av det här planet nu. Bara om 15 minuter så ska vi få stiga av och det ska bli väldigt skönt att träffa alla japaner på plats i Tokyo, den stora staden som vi har hört ifrån midjorna. Ja, nu står vi på någon transfertåg som ska ta oss från flyget som står där. In till flygstationen. Vi ska väl få gå igenom en passkontroll och visa våra pass och våra ifyllda lappar så att vi får komma in i landet. Nu är vi i någon förort utanför Tokyo och vi vet inte riktigt hur länge vi åkt, men vi åkte en stund. När vi möts av det är små bilar, små hus och väldigt mycket människor överallt. Ganska trångt bebott verkar det vara också, va? Ja, nej, verkligen. Ja, de bygger verkligen husen på millimetern här intill varandra. Ja. Så tråkigt med så fort man tar upp kameran och ska börja filma så kör man förbi någon sån där jävla grön spenatskit vet du, som absolut inte är värt att filma. Var är alla byggnader så där ja. Nu ska vi se. En typisk japansk förort. Trångt in i helvete. Sen blir det sopor och stinkande skit och väldigt mycket grönt för att sen bli som ni ser där borta fullt med trångbebodda hus och grejer igen. Och som ni ser, det är världens största stad, Tokyo. Men än så länge ser vi bara grönt utomhus och det kan bero på att vi inte har kommit ut ifrån flygplatsen ännu. Helt ensamma. Vi vet inte vart vi ska, men det kommer lösa sig. För även en... det var ett spöktåg. Även en blind höna kan hitta ett korn. Så att nu fortsätter jakten. Mot rätt perrong, mot rätt tåg. Jojomän, så här ska det se ut. Ja, japaner, svenskar och alla andra. Nu har vi hittat vårt hotell, Sakura Hotel. I Ikebukuro. Och vi tar väl en kik hur det ser ut här. Här har vi lobbyn. Ständigt ockuperat, 24 timmar om dygnet. Det är fint. Jaha, vad möts man då? Om inte 10 tips för earthquakes safety. Vart har vi hamnat, Robin? I ett väldigt jordbävningsdrabbat område. はい、はい、どうも。はい、はい。よ。オーケー。
I Japan förstår man inte ett ord, men lite honörer och lite hej, hälsningar då. Då löser det sig. Det är precis som hemma i Sverige. Det är bara nicka och se långt. Okej, välkomna in. Om du... Kom hem. Så här ser det ut i våra lilla lya då. Det är ju... Det är inte femstjärnigt, men titta här, vi har tofflor. Så att med tofflorna så blir det femstjärnigt. Det har jag sett till. Så, kom här. Sängen består av en våningssäng, doff. Och en stol där då. Sen har vi vår lilla kabin som vi kallar det. Där man kan bada och diverse andra saker, så ser det ut här. Och observera att han är lagad här nere. Nu ska vi se här nu. Där har vi. Allt går att laga med silvertejp i Sverige, men här lagar de med folie. Det är sån där grillfolie som mamma har i ugnen. Där har de lagat toaletten med. Det är ju fint. Ja, efter en timme på hotellrummet med lite sömn och tillfixning så är vi nu ute på jakt efter mat. Vi befinner oss i Tokyo. En sak som vi inte gillar på vår resa och som Janne Josefsson skulle sagt ifrån, det är det här. De verkar ha hundarna här i djuraffären i en liten låda och det tycker vi väl inte är så jättesnällt. Det var väldigt, väldigt ofint. Något som vi däremot gillar, det är lite schyssta vapen. Här är en Walter P39. Det finns allt i övre viktklassen. Efter mycket letande så har vi äntligen hittat en riktig svensk bil. Det ser ut som en 850, men på bakluckan står det att det är en V90. Så att de har väl strippat och gjort lite modifieringar. Men så ser den ut. Vi har väl sett 200 000 japanska bilar, Toyota och Honda och allt sånt där. Så att lyckan var stor när vi väl fann den. Efter 10 minuter konversation med damen här inne på restaurangen så fick vi äntligen lite mat. Det tar ett tag när de inte förstår varken svenska eller engelska, men vi lyckades dricka in där. Ris och nudlar och något annat. Vad äter du, Persson? Jag äter någon soppa av något slag. Kött, fläskkött, grillat fläskkött med nudlar. I någon... En blandning mellan spykänsla och mättnadskänsla. Vi har kommit ut från mathaket. Det tittarna inte fick se, det var att kocken vid ett tillfälle drog fram en cig och började röka dem. Men vi var lite för långsamma med kameran. Men det hade inte varit riktigt ok hemma i Sverige, kan jag säga. Och Karlavagnen verkar även finnas i Japan. Hör bara. Vi har ju lovat att det är en teknikresa som vi är ute och åker på, så att vad är bättre lämpat än två små fordon? Trehjuliga fordon från Honda. Det ser ut som en liten motorcykel med midja här, så att de kan luta sig lite i kurvorna. På kvällstid sysslar japaneserna med idrott, men inte idrott som vi känner till, utan det är idrott framför en tv-spelsskärm. Här på höger sida av Game, med ett fyravåningshus fyllt med tv-spel och så, här inne sitter de i högljudd volym och spelar. That's how it is. Lagningar och cyklar i Tokyo sker ute på gatan eller i sådana här cykelställ där du hissar upp bakom så att du lagar på höjden. En dålig sak med Japan, det är att ett himla oljud hela tiden. Det är ett jävla kackel från alla tv-apparater, leksaker och allt annat som finns. Och allt håller på att skrika sina melodier och spela sina sånger. Överallt. Ja, vad grejer de har här inne alltså. Nu ska vi börja och köra MC på allvar, hade vi tänkt. Full fart framåt.
Ja, i detta huset så har vi skit från topp till tå. Det är tre våningar. Den som har en Nyborg, Jula och Rusta. Ett samma ställe. Bröderna Nyström ska intressera sig av den här resan, så har vi även tagit fram ett inslag av en sådan här makapär. En större sparkcykel med tramper här. Så man kan hoppa och göra massa tricks med och sånt där. Och med dessa valda ord så vill vi säga tack och godnatt. Och vår första och andra dag är nu gjord här i Japan. Ja, då ska vi se. Då är vi på språng idag igen. Vi ska ta oss in till centrala delen av Tokyo, till Minato tänkte vi, för att kolla in Tokyo Towers. Vi befinner oss just nu på Ikebukuros tågstation. Och nu tänkte vi ska köpa biljett. Och kan man inte så mycket av det japanska språket, så verkar det som att det kommer bli ganska knepigt. Men vi ska försöka göra så gott vi kan. Befinner vi oss alltså i Minato. Det är en innerstadskommun mitt i centrala Tokyo. Som vi märker så har vi väldigt, väldigt mycket höga byggnader och skyskrapor runt omkring här. I den här stadsdelen så bor det ungefär 206 000 invånare. En sak som symboliserar den här stadsdelen är att här har alla stora japanska och utländska företag sina huvudkontor, samt att även 49 ambassader där med den svenska ambassaden ligger just här i Minato. Och ja, som ni ser, det här är själva hjärtat det. Mer centralare i Tokyo City går inte att komma. Här har vi allt ifrån Tokyo Tower till skyskrapor till rusningstrafik och väldigt mycket människor. Det man märker när man är i den här stadsdelen, det är att här finns alla de här stora företagen och ambassaderna, och det märks speciellt på folkets klädstil, för nästan majoriteten av alla som går på den här gatan har någon sorts finbyxor eller skjorta slips på sig. Det vi också har lagt märke till är att det är utplacerat på kartor vart någonstans poliserna står någonstans. Som ni kan se där nere så står det två poliser som sköter in och inparkering och utparkering åt folk som ska in och ut på gatorna. Yes, jajamän, då ska vi se, vi är på väg genom Tokyo City och vi är på väg till det berömda Tokyo Tower. Och på vägen dit så fick vi se den här fina byggnaden med den fina parken bakom. Så då tänkte vi att det får vi ta och titta lite närmare på. Så det gör vi nu. Ja, vi fortsätter då alltså vår lilla expedition här i Tokyo, där vi botaniserar oss bland de olika sedvänjerna och traditionerna och liknande. Och nu kommer fram till en sån här stor sten, vad kan man kalla det här helt brant ungefär? Det är som ett badkar ungefär. Precis. Mm. Och det verkar vara att man ska rena sig här innan man precis får gå upp i byggnaden här. Och då går det alltså ut på att man tar en sån här skopa med vatten. Så fyller man lite grann så här, så tvättar man sig nämligen så här. Så tvättar man händerna. Tvättar man sig så här så. Sen så tar man, kan man även ta en skopa och dricka utav det här också. Så man ska göra det här nu. Var det gott? Det var väldigt uppiggande, riktigt viktigt, friskt vatten. Okej.
Christopher Robbins, vad är det vi har sett? Jo, det vi nu har bevittnat här inne är alltså en ritual i en traditionell japansk bönemässa som de har här. Det brukar de ha ungefär varje dag vid den här tiden. Klockan är ungefär en kvart över tre på eftermiddagen. Nu ska vi skriva våra drömmar här på en lapp och hänga upp i plastträdet. Och vi börjar då skriva framgång. Vi skriver familj. Och vi skriver välmående. Sen avslutar vi med The Swedes. Kanon. Så, nu ska vi gå och hänga upp den. Vi hänger upp lappen så den är synlig för alla Tokyobor. Längst fram, första parkett här i plastträdet. The main observatory, which is 150 meters high. Please take the stairs to the first floor. Okay, nu är vi på väg upp. When you leave the observatory, väg upp i hissen. Enjoy upp till Tokyo Tower. Vi såg oss högt upp som går. Det är en bra bete. Vi får sitta i den här hissen en bra stund. Yes, då befinner vi oss alltså högst upp som går att komma i Tokyo Tower. Vi befinner oss just nu 250 meter upp över havet och står just nu och blickar ut över ett fantastiskt storslaget Tokyo. Tokyo som har en landyta som är ungefär lika stor som Skåne har en räckvidd som man nästan kan tro aldrig tar slut. Hur långt man än tittar så ser man fortfarande bara städer och skyskrapor. Det är otroligt. Nu har vi lämnat Tokyo Tower. Och vi ska bege oss tillbaka till det här templet vi var på tidigare. För när vi gick därifrån så upptäckte vi någonting som vi tyckte det här verkar intressant. Det här får vi ta och titta närmare på. Så det... När vi gick förbi här förut så upptäckte vi den här platsen. Det här verkar vara en plats där man bevarar askan från brända människor. Där har de alltså, här har de urnor som är formade som små människor. Som man då smyckar ut med både en vindsnurra, en stickad mössa kanske, eller och något liknande. Och vi misstänker att det här är högt uppsatta människor som har sin begravningsplats på det här stället. Politiker, kejsare. Kan jag dra igång här? Ja, nu står vi här nere i en av Tokyos många hamnar. Tokyo är ju en hamnstad och här passerar väldigt många fartyg dagligen med massa med olika exporter till andra länder och även leveranser till det egna landet faktiskt. Vi blickar ut mot en turistbåt som kör turister längs kusthamnen här. Vi vet inte exakt vart och vad de visar för någonting, men det verkar vara populärt för det är många som åker med den. Vi har nu smitit upp i ett höghus här, jag och Robinson, och vi vet väl inte om vi får vara här egentligen. Grävande journalister. Vi har rätt att se allting. Ja, precis. Ja, som vi kan se här så befinner sig väldigt många av de här business-människorna som lever ett jävla hektiskt liv, väljer att slappna av väldigt bra på kvällen genom att gå till ett typiskt sånt här japanskt snabb-take-away-restaurangställe. Väldigt populärt, det är fullsatt både på utsidan och på insidan. De kör väldigt mycket grillat och flamberat och såna där saker och det verkar ju gå hem, tycks det som. Vi har också kommit fram till hur det kommer sig att det är som att det inte finns så många överviktiga japaner. Förutom kanske sumobrottarna då, som måste lägga på sig. Och det är för att, som ni märker, så är det en väldigt, väldigt gångtrafik här, både fram och tillbaka.
Och det är det vi har kommit fram till, att väldigt många japaner går till jobbet och äter nyttig mat. Så därför lägger de inte på sig så mycket heller. Om vi tittar ut mot gatan här så ser vi att klockan är typ snart 8:30 på kvällen och det är typ ingen trafik överhuvudtaget. Här var det värsta rusningen för några timmar sedan, men nu är det helt öde. Stadsdelen Electric Town i Tokyo, och vi ska besöka en elektronikmässa och en teknikmässa. Nu ska vi se, nu är vi alltså mitt i hjärtat utav Electric Town. Här finns allt möjligt man kan tänka sig. Allt ifrån tv-spel och dataspel från PlayStation till Xbox till många figurer, tecknade serier, allt möjligt. Det är så stort och mäktigt här så det liknar ingenting. Okej, nu ska vi visa hur de parkerar bilarna här i Japan. De kör in här på den här plattformen. Och så roterar de en kvarts varv. Och sen så kör de in i den här maskinen här. Och så kör de in här, förstår du, in i den här maskinen här. Och sen här då kör de upp den här. Och så parkerar de uppe i höghus här med bilen. Så nu ska vi ut på flygtur. Är den här affären som vi är inne i just nu så kan man köpa allt av elektronikkomponenter. Det är motorer och det är spakar och brytare och relär och avknappar. Och avknappar och allting här. Och det är våninghus här fullt med elektronikprylar här. Och det står gubbar här inne överallt här. Riktigt high-tech här nu. Nu har vi inte i Sverige kan säga. Det glittrar och blinkar här. Och varje liten teknikinnehavare, de har sitt eget lilla stånd här. Och där har vi han. Här är innehavaren här. Och så går vi vidare här. Så har vi nästa lille man här. Han har koll på sladdar och allt annat här. Och nästa gubben i lådan, han har lite chip och sånt här. Och olika paket här för den händige. Fläktar och allt möjligt har han här i sina lådor där. Vi har nog sett de coolaste motorcyklarna här med. Det här är Vespor som de kör runt på. Riktigt coola. Jag kan säga att det finns bara här i Japan. Och här ser vi ett parkeringshus. Så vad som händer är att de kör in bilen i den här. Och sen så växlar han upp. Är det här huset som är ett paternosterverk. Så att bilarna lagras högt upp i det här huset. Högt upp. Coolt. Riktigt coolt. I Japan är tv-spel ett hett mode. Vi är nu inne i ett teknikhöghus och vi har gått förbi våningar fulla med Apple-datorer, datorer, det är kameror och allt möjligt. Nu har vi kommit fram till det mer hemelektroniker och här har vi vågar som man ställer sig på. Så att, och den mäter allt ifrån din vikt då, till fetthalt och så vidare, ben och armar och massa avancerade saker. Robin har fått tag på en riktig stjärnkikare här. Nya tv-fotografen från SVT, TV4 och allt annat. Vi är inne i en riktig teknikaffär där de har kameror och allt möjligt här. Och här har vi hittat 3D-kameror och massa coola saker här. Elektronik. Nu ska vi få se någonting väldigt, väldigt intressant. En väldigt här, en digital kikare med zoom och reglage, inzoomning, utzoomning och lite allt möjligt sådana här saker. Tittar man i så, ja, det är ju inte som att titta in i en vanlig kikare precis.
Den är stor och tung är den. Det känns precis som man tittar in i en film när man tittar i den här. Allt du ser är en film. De inte berättade vad som finns här i riskokarnas land, Japan. Här har vi en riskokare som du kan se vad som händer under tiden. Perfekt present till farfar som är lite orolig vad det är i maten. Här borta har vi de helt riskokarna. Vanlig pansonik här. Som jag inte vet hur man är uppnående. Och man släpper in riset och det får koka hej vilt här. Allt high-tech givetvis. Jajamän, som kyparen sa, yeah, så betyder det att det är gott. Idag bjuds det på en svensk blandning med japanska inslag. Som ni ser, klyftpotatis, vi har biff, vi har brunsås. Men vi vill ju även ha lite japanskt. Så att det här äggröran är gula. I det så är ris, tror det eller ej. Här äter vi ris. Efter mat och teknik så ska vi nu återvända hemåt. Värt att visa det är att ifall du inte kan bygga en skyskrapa tillräckligt hög så bygger man på djupet. Och i detta fallet så är det 6 våningar nedåt som man kan åka också. Okej, så här kan det se ut på Ikebukuros tågstation en helt vanlig onsdag. Klockan är ungefär 8:45 på kvällen. Och som ni ser så är det full fart överallt. Folk som springer in och ut från och utanför stationen. Vi står på perrongen, vi ska åka till Niigata med Shinkansen. Det är ett snabbtåg, det snabbaste här i Japan som vi har fixat till här nu. Det är en resa som kommer ta ungefär 2 timmar. Där kommer tåget. Och det här kommer gå i high speed. Det vi ser här är stora risfält utanför Niigata. Snabbaste tåg, Shinkansen, på väg mot Niigata. Och vi har väl åkt i sisådär 1,5 timme. För en halvtimme sen så blir det kolsvart utomhus och vi ligger väl just nu inne i en tunnel. Det går fort, vi har båda öronlock. Det känns som man flyger fast att det skakar mer och man får mer ont i öronen av den här hastigheten. I Japan är de experter på att gräva diken. Och alla dessa diken ska ju förse risfälten med vatten. Ljuset igen. Lyckan. Vi kanske inte ser några stjärnor idag, men vi ser i alla fall ljuset. Framför mig här så har vi en vulkan som håller på att spy ur sig lite aska. Eller lite rök som vi kan se här på bilden. Genom Japan och upp till den nordliga kusten, Niigata. Här framför mig så har vi höghus, höghus och höghus, om du bara filmar. Vi trodde väl i ett tappet försök att vi skulle kunna smita ifrån storstan, stressen och hetsen. Men det kunde vi inte. Underbart väder. De byggnaderna som finns runt omkring oss tillhör bland annat Panasonic. Vi har Fuji Xerox med flera. Jajamän, i Niigata byggs det för fullt. Här ser ni att de håller på att dra nya vattenavloppsledningar. 10 man håller på och om jag inte läser fel så är det en liten Matsugrävare på 4,5 ton som står i bakgrunden, lila.
Här bygger vi hus. Kan det vara virke från Sverige? Frågan är vem som har dratt elen här. Inte är en svensk elektriker i alla fall. Det finns bilar för alla här i Japan, även för nudisterna. Vi har stått och diskuterat high-tech cars här med hela personalstyrkan, men det har varit svårt för dem att begripa, för precis som alla andra japaner så är de lite halvknackliga på engelska. Men de gör sitt bästa ändå, för japaner är vänliga i sin själ. Okej, vi ska nu åka upp i en bilhiss tydligen för att se en riktigt avancerad bil, och det här ska bli coolt. Japanerna de gör allt för att uppfyllan av Erik Ström ska gå i upplyelse, att se en riktigt avancerad system här. Nu ska vi se här vad som händer. Persson står beredd. Så det är, nu är vi ute på parkeringen. Herren i vita skjortan här från Honda pekar på den mest avancerade bilen de har. Och han ska precis visa hur han ser ut under motorhuven här för oss. Så ser han ut. Och det här är väl det värsta de har ifrån Honda att erbjuda idag. Både jag och Persson är tagna. Invändigt. Bilarna är ju högerstyrda här i Japan. Och nu ska vi se här nu. Där har du startknappen. Och vi har skärmar. Som säger. Vi har ljud. Okej, här nu knappar han in massa saker i datorn här. Ska se vad som händer. Står det TV? Står det TV? Det ser jag inte riktigt. Jajamän, han får in TV i bilen. Det här är high tech. Lite väl farligt kanske. Och här ute är det här. Jajamän. Det här går bra. Nu trivs vi. Här får fram olika grejer här i lilla skärmen. Vi vet inte vad han pekar på, men det är roligt att se ändå. Nu ska vi se nu. Här, nu filmar en ostfabrik här. Har han fått fram i tvn. Mycket smått och gott. Och bränslemätaren har han fått fram. Nu funderar han här nu. CRV っていう車になって、で、これが隣が今度フィットのシャトル。オッケー、シャトル。 Jajamän. Och jag säger att han går väldigt tyst den här bilen. Jajamän, han försöker prata med oss så gott det går här, och det gick väl sist så där. Men japanerna, de pratar på sitt egna språk, och nu ska han visa en ny bil här för oss här nu. Nu ska vi se här nu. Hur det går detta här nu. Nå, japanen krypit in här. Han ska visa oss någonting här. Hybrid har han sagt här nu. Och han matar igång bilen för oss här nu. Ja, den här bilen behövde man ju ingen startnyckel till. Utan startnyckeln sitter... Han klipper här. Och det ser ut som ett litet rymdskepp invändigt. Och blänker och lyser. Jag vet inte om ni ser det här nu. Men vi ska filma under huvuden här nu. Nu är det high tech. Under en bil... Så nu har vi här en liten, om det är en fyrcylindrig motor här tror jag att det är, och allt vad det nu är. Så ser registreringsskylten ut. Det här är high tech. Driving car. Nu försöker den lille mannen prata med oss här. Vi förstår inte ett dugg, men han leder oss in. Så här ser en sån här liten skåpbuss ut invändigt. Och så... ser ut här. Du kan falla ner. Okej, klockan är 6 på morgonen. Det är fredag morgon. Och just nu är vi på väg till tågstationen för att åka iväg till
Fuji Q Highland, ett väldigt berömt och häftigt actionfyllt nöjesfält här i Japan. Jag stöttar ner den ibland. Okej, då kommer Robin dra vad det är för regler här på bussen när vi är på väg att gå ut mot nöjesfältet. Robin, kan du berätta för tittarna här? Ja, det skulle jag väl kunna göra då. Det man kan se här, eftersom att det är lite svårt att läsa vad det står, så kan man ju se på bilderna, det är ju väldigt bra. Man ska ha biljetten i högsta hugg när man går på bussen, man får inte ha några väskor i sätet bredvid. Om bussen åker iväg så är det ingen idé att komma springande efter den, för han kommer nämligen inte stanna. Ja, då sitter vi på bussen som ska ta oss till Fuji Q Highland, eller Fuji Q Highlando som de säger på japanska. Klockan är 7:30 på morgonen och vi har ungefär 2,5-3 timmars bussresa tills vi är framme. Där nere sitter vår chaufför för övrigt. Han rattar bussen galant med högernäven. På vår resa har vi ju åkt väldigt mycket med kollektiva grejer. Vi har åkt buss nu, vi har åkt tåg, snabbtåg och vi har även åkt flyg. Så att det har varit väldigt mycket resa. Och så gott till fots då förstås. Ja, vi befinner oss fortfarande i Tokyo. Vi har inte kommit så jättelångt på vår resa ännu, men vi tyckte att det här borde vi ta och filma lite, för nu åker vi på en väldigt hög bro här, motorvägsbro, med massa fin utsikt i bakgrunden, ljus och liknande. Men det tyckte vi att det kunde vara värt att ha med på filmen. Som ni ser, kan man inte bygga allt på backen så bygger man på höjden. Här har vi broar och järnvägar och allting som går på höjden, så att just nu så är vi väl 15 meter över backen ungefär, och så går det en väg över oss här också. Jättesnyggt är det. Så här borde de göra lite mer i Sverige. Ja, då vi börjar väl så sakta att närma oss Fuji Q Highland. Vi har åkt ungefär 1,5 timme nu och kommit ut riktigt på landsbygden. Det är höga berg och djupa dalar här och mycket natur. Det är ju något som inte vi är vana vid, som har varit i stan hela tiden. Men det är fint, det är väldigt fint. Ja, då befinner vi oss alltså utanför Fuji Q. Nu ska vi in och ha det riktigt, riktigt trevligt hela dagen. Ska vi se, titta på den stora berg- och dalbanorna här. Den måste vi testa. Så nu kör vi helt bra. Ja, då har vi nu kommit in i parken. Vi står just nu till en berg- och dalbana som ser rätt häftig ut. Vi ska passa på att visa dem här. Det här är alltså våra åkpass med våra fotografi på. De måste vi ha för att kunna åka alla grejer som finns i parken. Här är spökslottet. Här har vi världens brantaste berg-dalbana, och det rekordet sattes för ett år sedan, och där är det som brantast, det är 130 grader där. Ser ni någon som åker upp där? Det är riktigt, riktigt brutalt detta. Dags att avrunda dagen. Vi är på väg mot utgången här nu. Vi har haft en fantastiskt underbra dag idag. I en riktigt fantastisk actionfylld nöjespark. Och väldigt lite folk som ni ser. Vi har haft nästan parken för oss själva. Och det här kan jag verkligen säga slår Liseberg med hästlängder. Vi befinner oss just nu på
Suntory, the premium malt. Suntory Pilsner Beer, fabriken, bryggeriet. Det största ölbryggeriet i hela Japan. Och det tänkte vi att, ja, det får vi vilja ta och titta lite närmare på. Så ja, vi går väl in. Ja, tyvärr har vi nu fått reda på att vi kommer inte att få filma någonting inuti från fabriken, men ta kort är helt okej. Okay. Så det är det vi kommer att göra istället. Så får vi se hur vi gör dem. Okej, vi har nu kommit ut från ölfabriken och vi har även varit på lite ölprovning. Så att vi är lite lulliga just nu, men vi får säga att det var rätt bra tycker jag. Eller? It was good. Var det nice? Vad är japanska nu igen? Hur var det? Jävligt, väldigt bra. Vad var det nu igen? Ja, god. She någonting. Ja, she någonting. Ja. Men då ska vi se. Då befinner vi oss vid sumobrottningsarenan. Kokugikan heter den här arenan. Det är den största arenan i hela Japan byggd bara för sumobrottning. Och vi har fått veta att det ska finnas ett sumomuseum här någonstans. Så vi får väl se om vi hittar det. Vad är det för röda fordon som står här, Robin? Det verkar som att det är en mindre version av brandbilar faktiskt. Väldigt små för att kunna ta sig fram smidigt i tät trafik. Och här har vi en liten brandbil som är igång här. Medan Robin frågar en japan om vägen så står vi och filmar här lite vad han har inne i brandbilen. Och här är handskar och allt möjligt där. Så ser det ut. Okej, nu bevittnar vi en stor sumobrottare som gör slarvsylta utav den lille grabben. Där han har ju inte en chans, han får ju bara försvara sig hela tiden. Och det är det här sumobrottningen går ut på, men... Ja, det verkade som att den lille killen lyckades som trötta ut den stora sumobrottaren och han vann på det. I sumobrottning får man ju olika poäng beroende på hur man får ur sin motståndare ur ringen. Man kan göra sånt här nacksving som det heter, eller man kan slänga ner sin motståndare och det ger tydligen högsta poäng. Eller också kan man, om man tar runt bältet som de gör, försöker göra här och lyfta ur sin motståndare ur ringen, så ger det också väldigt mycket poäng. Det här är Big Boys. Några extra KG runt magen. Jo men, det ser vi om inte annat här. Den lille sumobrottaren lyckades ju till och med lyfta honom ur marken och det är ju inte så... Oj. Det är tisdag morgon, klockan är 5:45 ungefär. Vi är på väg att lämna Japan. Vi har haft en trevlig semester här i Japan och det ska väl bli lite vemodigt att få lämna landet, men ändå gött att komma hem. Ja, efter utöver hjälmar så kan man uppleva ett väldans oväder. Utöver hjälmar så finns ett jädra oväder. Ja, nu spelar vi. Okej, vi befinner oss nu på 39:e våningen uppe i ett höghus och... Vi väntar efter att få reda på hur man kommer upp till våning 49 som ska då vara själva utsiktsplatsen. Precis, jag och Christopher Robbins. Och här har vi någon flashy restaurang här nu som vi inte riktigt vågar gå in i för vi vet inte om vi får det. Men utsikten utanför är ju exemplarisk över hela Tokyo. Och vad som är värt att nämna det är att Persson har köpt en fin skjorta för detta tillfället bara på Perfect Suit Factory igår. Istoppat och fint här. Bara för den här händelsen. Dricka bärs. 80 meter upp är den berg-dalbanan som vi filmar just nu. Jävligt hög. Och där har vi världens
den bergochdalbanan med världens största lutning. Det var 130 grader där uppe på toppen som man faller, så att man hänger ut mot allt.